Om du vill spela in ljud till en presentation i PowerPoint och sen spara det som film så är det ett par saker som är viktiga att tänka på. För det första så måste det vara PowerPoint för PC. Det fungerar inte med PowerPoint för Mac. På Mac får du istället använda Keynote. Och för det andra så finns det inga ljudinställningar inne i PowerPoint utan de behöver du göra innan du börjar inspelningen. Och ljudinspelningarna hittar du om du går längst ner på skärmen. Och så högerklickar du på den lilla högtalarsymbolen och väljer inspelningsenheter. Då får du upp så att du ser dina inspelningsenheter. Och här ser jag med en gång att jag har mitt headset valt som standard, vilket är jättebra. Och jag ser att det rör sig ganska rejält när jag pratar, vilket också är jättebra. Om jag vill höja volymen lite så får jag gå in på egenskaper och nivåer. Och sen kan jag välja här att höja volymen. Och sen klickar jag okej och okej. Så nu kan jag börja min inspelning. Och det är faktiskt väldigt enkelt att göra det i PowerPoint. Jag klickar helt enkelt på fliken bildspel. Och sen klickar jag på knappen spela in bildspel. Jag kan antingen klicka här uppe så blir det från början. Eller här nere och välja att starta någonstans mitt inne i bildspelet. Men jag klickar här uppe. Och då kommer det upp en ruta som frågar vad jag vill spela in för någonting. Och jag vill spela in allt, det vill säga jag vill spela in tidsinställningarna så att PowerPoint håller reda på hur länge jag pratar till varje bild. Och jag vill spela in berättarrösten givetvis, det är ju därför jag spelar in. Och när jag nu klickar på starta inspelning så kommer inspelningsläget att starta med en gång. Åh, det är härligt om våren. Allt är så underbart. Som du ser så navigerar jag här uppe genom att trycka mig framåt med pilen. Och det går också att navigera så att säga på vanligt vis genom att trycka fram med tangentbordet eller med musen. Men det är praktiskt att ha muspekaren här uppe för här har jag också en pausfunktion om jag skulle vilja pausa. Och här har jag också en börja om-funktion. Ifall jag skulle vilja ta om inspelningen på en viss bild så kan jag med den här börja om-funktionen radera det som är inspelat till den bild jag befinner mig på och därmed börja om inspelningen på en gång. Men i det här fallet så är jag jättenöjd. Jag klickar på återuppta inspelning och sen kommer jag att gå ytterligare ett steg framåt i min presentation och eftersom detta är sista bilden så avbryts inspelningen. När jag nu kommer tillbaka till PowerPoint så ska jag se att jag har fått en liten högtalarsymbol på varje bild. Och jag kan provlyssna ljudet på varje bild genom att klicka på pilen under högtalarsymbolen. Jag kan också göra så att jag klickar här för att köra hela bildspelet från början och lyssna så att det har blivit bra med min inspelning. Men om jag nu är helt nöjd så vill jag ju spara den här som en film så att jag får med mig både bildövergångarna och ljudet. Och då går jag in på arkiv. Och sen väljer jag exportera och skapa en video. Och här brukar standardinställningarna bli alldeles utmärkta. Den står på att jag vill spela in för datorskärmar. Den står på att jag vill använda mina inspelade tidsinställningar. Så jag klickar helt enkelt på skapa video. Och då får jag välja var min video ska sparas någonstans. Och då ser jag här nere att PowerPoint börjar räkna upp med en mätare och det tar alltså en stund att spara en inspelning som film för det är ganska mycket datorn behöver räkna om för att bild och ljud ska bli till en filmfil. Och den här mätaren rör sig relativt långsamt men efter en stund så kommer mätaren att vara i mål och då vet jag att min film är färdig och då kan jag helt enkelt ladda upp min film till YouTube eller till någon annan filmtjänst där jag vill publicera den.